Ja, tänkte kolla lite vad tjejerna och... Jag är lite sen som vanligt. De sitter i konferensrummet. Okej. Hej! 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 Jag tänkte bara statuera ett exempel. Man får aldrig komma sent till ett möte. Så ni vet ni det. Nu har ni lärt er en läxa och gör inte om det här, okej? Okay? Då kan vi äntligen börja kanske. Andreas är ju på väg, inte han här. Nej. Nej. Nej, då är han lite senare än vad jag är. Vad bra. Vi börjar utan Andreas. Ja. Välkomna. Tack. Nu ska vi prata skivbolag. Det här är gänget som ni ska jobba tillsammans med. Det är ett möte där vi lär känna varandra lite. Vår samarbetspartner, skivbolaget då. Pressmänniskor. Att tjejerna får ett ansikte på de här namnen som de kommer att göra med nu framöver. De här människorna. Hej! Hey. Äntligen! Äntligen! Förra året hade vi inte den här tyngden. Så det här är nytt för i år då, att vi kopplar in ett bolag som kommer in och hjälper oss med just skivbiten och hålla kontakten också med artisterna. Så här kommer det se ut i relationen. Då vi jobbar tillsammans då med Sweden Mariola, skivbolag och marknaden. Och marknaden består av ett x antal samarbetspartners. Och ihop med det sen så har vi deadlines för olika produktioner som är det viktigaste av allt just nu. Så de här datumen är otroligt viktiga för oss. Andreas, 28, har vi en färdig singel? Absolut. Färdig eftermiddag. Det är lugnt med låta, för jag vet vad jag själv kan leverera och under vilken tidsram. Så att jag har en plan i huvudet. Jag vet ju min egen kapacitet och jag vet när det ska vara klart. Sen vill jag helst vara lämnad i fred. Och så gör jag mitt jobb. Men det här är i alla fall... datumen som är otroligt viktiga för oss. Och att deadlines sköts när det gäller produktioner, master och fotografering och allting sånt. Så att vi kan börja leverera en färdig produkt till lager. När måste ni ha hela mastern då klar? Albummässigt klar? Jag behöver gå till fabrik 1 februari. Så jag behöver den dagen innan. Alltså sista januari behöver jag den färdiga godkända mastern i handen. Det betyder att... En vecka innan det. En vecka innan det. Så vi ljuger för andra och säger att den måste vara klar... En vecka innan. Då kommer vi ha en vecka till godo där. Mm. Eller hur? Men du får ingen säga det här till nej. Anders. Nej, nej. Skicka inte den planen till honom då. Nej. Ändra ja, jag kan ändra i planen. Det är ju tajt, men jag litar på Anders och Andreas professionalism att de kommer hinna det här i tid och levererar fantastiska låtar som de brukar. Andreas, du kan väl berätta lite hur vi ligger till låtmässigt så... Inte skivbolaget känner att man köper grisen i säcken, även om grisen är väldigt söt så ska den inte kunna få. Vi ligger väldigt bra till. Vi har valt 4 låtar som vi tycker är liksom stommen i plattan. Framtiden känns bra. Jag tror att det blir bra. Det finns mycket intresse kring det här. Men tjejer, kan inte vi dra en refräng på er den där kapellan? De har ju inte hört det på live ens en gång. Ja, det kommer väl göra den låten, den här ni körde på radion. Det är inte våran låt. Nej, för eftersom vi inte har några låtar än. Så. Men det är våra röster, det lovar vi. Det här kommer ni få vänja er vid, för det här är någonting som jag gör, eller det vet ju ni, jämt. Framförallt när man kanske är i USA så är det bara såhär, okej, ni kan ta en liten trudelutt. Mm. Varsågod. Nej, det är du som börjar, vi börjar på versen. Ja, okej. Det blir så extremt. Well, you whisper to me, and I shiver inside. You undo me and move me in ways undefined. And you're all. Det känns väldigt bra. Det känns väldigt spännande. Och jag tror att från och med januari så kommer vårt liv bara bli mer spännande och mer spännande för var dag som går. Så det känns jättekul. Think about the things that you do. You do. I'm too lost in you. Yeah. För att citera Andreas Karlsson, the sound of money. Jag känner mig jättetrygg. Jag har redan köpt ny bil faktiskt. Men då avslutar vi här och sen så går vi runt och tittar på skivbolaget så får ni se hur det ser ut. Jättegärna. Made in Sweden presenteras av